I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Vår Herres Jesu Kristi nåd, Guds kärlek och den helige Andes gemenskap vare med er alla. Ja, även om ni inte har kunnat fylla kyrkan med alla era nära och kära, så är det kärleken som triumferar i alla fall. Ingen pandemi kan stoppa den, eller hur? Ni har ändå velat gifta er, och idag så vill ni göra det inför Gud. För det är ni som ger varandra detta sakrament. Jag är bara ett vittne för kyrkan och för Herren, men det är ni som förmedlar det här sakramentet till varandra i äktenskapet. Låt oss nu be för brudparet. Vi ber för era nära och kära, för er familj, så att det verkligen blir till välsignelse. Att kärleken, den behöver hjälp, och det är vi som måste sprida den. Och det sker först i äktenskapet, det är där allting börjar. Låt oss be. Gud, vår skapare, du har helgat förbundet mellan man och kvinna till ett sakrament, en avbild av Kristi förening med kyrkan. Ge din nåd till dessa dina tjänare, Sofie och Sebastian, så att de kan uppfylla det löfte som de nu avlägger i tro. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre och Gud, som är dig Fader och den helige Ande, lever och råder från evighet till evighet. Vi sitter ner och lyssnar på läsningen. Läsning ur Paulus första brev till Korintierna. Sök vinna de nådegåvor som är störst, och då ska jag visa en väg som är överlägsen alla andra. Om jag talar både människor och änglarspråk men saknar kärlek, är jag bara en ekande brons, en skrällande symbol. Om jag profetisk gåva och känner alla hemligheterna, har hela kunskapen, om jag har all tro så att jag kan flytta berg men saknar kärlek, är jag ingenting. Om jag delar ut allt jag äger, om jag låter bränna mig på bål, men saknar kärlek, har jag ingenting vunnit. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte upplåst. Den är inte utmanande, inte självisk. Den rusar inte upp, den vill ingen något ont. Den finner inte glädje i orätte, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den och allt hoppas den, allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
och vi står upp för evangeliet. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Den som alltid är i kärleken, han är alltid i Gud, och Gud är alltid i honom, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Herren vare med er. Läs nu det heliga evangeliet enligt Johannes. Ära vare dig, Herre. Vid den tiden hölls ett bröllop i Kana i Galileen och Jesu mor var där. Jesus och hans lärjungar var också bjudna till bröllopet. Vinet tog slut och Jesu mor sade till honom, det har inget vin. Jesus svarade, låt mig vara kvinna, min stund har inte kommit än. Hans mor sade till tjänarna, gör det han säger åt er. Där stod 6 stora stenkärl för vattnet till judarnas reningsceremonier. Vart och ett rymde omkring 100 liter. Jesus sade, fyll kärlen med vatten, och de fyllde dem till bredden. Sedan sade han, ös upp och bär det till bröllopsvärden, och det gjorde det. Eftersom man inte visste varifrån det kom, men det visste tjänarna som hade öst upp vattnet, ropade han på brudgummen och sade, alla andra bjuder först på det goda vinet och på det sämre när gästerna börjar bli berusade, men du har sparat det goda vinet ända till nu. Så gjorde Jesus det första av sina tecken. Det var i Kana i Galileen. Han uppenbarade sin härlighet och hans lärjungar trodde på honom. Så lyder Herrens evangelium. Lovad vare du, Kristus. Sitter ner. Kära brudpar, kära gäster. Jag har firat ganska så många 25- och 50-årsjubileum, alltså silver- och guldbröllop i den här kyrkan, och det har varit väldigt, väldigt roligt. Jag brukar alltid fråga de som firar de här jubileer, vad är hemligheten? För vi vet ju att det är väldigt många relationer som spricker i vår värld idag. Och det är olika svar jag får. Men ett guldbröllopspar, de skickade en rolig bild till mig, och det var en gubbe och gumma som satt på en bänk. De såg inte så där jätteglada ut, men i alla fall, gumman, hon säger i en bubbla där, varför säger du aldrig till mig längre att du älskar mig? Och gubben tittar tillbaka i den andra bubblan och säger, om någonting förändras så säger jag till. Det var inget bra recept, tycker jag, utan receptet tror jag nog är som de flesta svarar mig, att man måste ge varandra kärlekstecken många gånger. Det räcker inte bara vid bröllop, det räcker inte bara lite då och då. Om det verkligen ska bli någonting så måste man hålla den här kärleken levande. Och det är oftast mycket enklare än vad man tror. Det har jag förstått. Jag är själv inte gift som ni förstår, så att jag vet inte, men däremot har jag föräldrar. Jag har sett det på nära håll hur det går till i ett äktenskap. Naturligtvis. Och jag hade fosterföräldrar som de frågade mig, övriga släkten och vänner, hörde de någonsin gräla eller var det? Aldrig? Aldrig, jag hörde dem aldrig ens höja rösten till varandra. De tyckte inte samma sak om allting, det gjorde de inte, det vet jag. Men däremot så var de noga med att aldrig, så att säga, anklaga varandra. Och en sak som jag alltid brukar säga, det låter lite allvarligt, men jag varnar för det, för jag har inte förberett er inför vigseln. Så därför säger jag det nu. Gå aldrig ut med någonting som är ouppklarat till andra. De kan vara hur mycket kompisar och vänner och svärmor och svärfar som helst, men de har inte med saken att göra. Från och med denna stund när ni säger ja till varandra och bygger en enhet, så angår det bara er. Ni ska vara varandras bästa vänner. Även om ni naturligtvis har kompisar sedan länge och vänner och människor som ni älskar. Men idag gäller det alltså.
Ni har valt nu. Ni har gjort ett val. Ja, ni har ju ännu tid att springa iväg från altaret, för ni har inte sagt ja ännu. Men jag hoppas inte att ni gör det, och jag tror inte att ni gör det heller. Men det är nu det gäller att ha det här commitment, som de säger på engelska. Det här uppdraget, den här utmaningen, att visa världen att kärleken bär, kärleken håller. Och jag tror att grunden till det är det som jag såg i min familj. Det var att de såg på varandra och liksom, det var, du är en gåva för mig. Du är den stora gåvan för mig som jag har fått. Och det såg jag i de två, i mina fosterföräldrar, hela tiden. Att med den ömheten de tittade på varandra. De behöver inte säga varje dag liksom, jag älskar dig. Det gjorde de nog inte. Inte vad jag hörde i alla fall. Men däremot så blickar och gester säger mer än ord. Denna ömhet och denna liksom överseende över saker och ting, naturligtvis händer det saker i livet när man lever tillsammans som är lite närpåfrestande ibland, eller hur? Det kan vara så. Jag vet inte om du tycker om att hitta sminksaker här och där eller du hittar strumpor här som inte ska ligga där och sånt. Det är klart som sådana saker kan i med längden irritera. Det gör det inte i första ögonblicket naturligtvis, men det gör det. Och det, då prövas kärleken. Och när man verkligen älskar någon, då kan man prata om det. Man håller inte tyst, man håller det inte inom sig, utan det är just med den andra, den man gifter sig med, som man ska ventilera detta. Och naturligtvis, jag tror säkert att det finns även hos er saker som ni inte är. Var och en har sin uppfattning om saker och ting. Så ska det vara. Gud sätter inte ihop tvillingar för att gifta sig, utan det är två olika människor. Och som ska bevisa detta, att när Gud är med, när Gud välsignar någonting, då går det. Och det borde vara ett föredöme för hela samhället. Så äktenskapet är någonting så otroligt dyrbart. Det är någonting så otroligt viktigt för oss. Och särskilt för oss andra också som inte är gifta. Som inte är gifta med er. Det är väldigt viktigt att se er lyckas. Det är väldigt viktigt. För jag vet många i familjer och släktingar som mår så dåligt om när det misslyckas, när det inte går. När man ser att de verkligen inte har tagit detta till livsuppgiften. För det är det som är er livsuppgift nu. Att få det här, den här kärleken att brinna hela tiden. Det är er livsuppgift. Jag hoppas verkligen, jag ber för er att ni ska klara av det här. Nu är det ju så att Sebastian har ju en lite dåligt omen här. Han heter Sebastian, och för oss katoliker, det är helgonet avbildat med en massa pilar. Han blev skjuten nämligen, han blev martyr. Så ja, men jag hoppas ju, i det här fallet, jag tänkte på det i morse, men jag tror inte det att det blir ett martyrskap för det. Jag tror att det är Amors pilar, du får tänka dig på det. Det är Amors pilar som Sofie skjuter till ditt hjärta. Det är det som ska vara. För hon måste vara en väldigt vis människa, för hon heter Sofie. Sofia, det är Sofia på grekiska, det är ju visdom. Så du har en vis människa vid din sida. Och det bådar ju mycket, mycket gott, eller hur? Och vad är vishet? Det är inte att kunna en massa saker. Vishet, det är att kunna leva på ett vist sätt. Att kunna leva på ett vist sätt. Och den som lever i kärleken, det är den visaste av alla människor. Och den som kan se igenom allt, ja, att det spelar ingen roll det här. Det spelar ingen roll. Det är verkligen en vis människa som har levnadskunskap, skulle jag vilja säga. Och det hoppas jag ni båda, det ska inte bara Sofie stå för. Det ska du också, Sebastian. Annars får du sparka honom på smalbenen. Nu ska du vara en vis man, ska du säga till honom. Mm. Och jag brukar säga det till alla brudpar. Se till att ni båda är visa tillsammans, för det är det som är viktigt. Att ni lever kärleken och anstränger er tillsammans. Vi ber nu för att Herren ska vara med er. Som ni hörde i evangeliet, så Herren, det första han gjorde, det stora, visade att han var Gud. Det var på ett bröllop. Han ville vara vid detta viktiga moment när människor i Guds namn säger ja till varandra. Så viktigt
är detta. Och han är med er också, det behöver ni inte tvivla på. Så låt oss nu resa oss upp. Vi ska först höra en innan... Nej, ursäkta mig. Sitt ner. Ett musikstycke nu som vi ska lyssna till med solist. Nu ska brudparet ställa sig upp för äktenskapslöftena. Kära brudpar, ni har kommit hit för att av Herren få er kärlek bekräftad inför mig som kyrkans tjänare och inför denna församling. I rikt mått välsignar Kristus er kärlek. Ni har en gång blivit helgade i dopet. I äktenskapets sakrament vill han nu berika och stärka er till att i ständig trohet ta på er äktenskapets ömsesidiga ansvar. Därför frågar jag nu er inför denna församling. Har ni kommit hit utan tvång, av fri vilja och med uppriktigt hjärta för att ingå ert äktenskap? Ja. Är ni beredda att under hela ert liv leva tillsammans som äkta makar i ömsesidig kärlek och respekt? Är ni beredda att i kärlek ta emot det barn som Gud eventuellt låter er få och att fostra dem enligt Kristi och hans kyrkas bud? Då ni nu alltså vill ingå äktenskapets heliga förbund uppmanar jag er att fatta varandras händer och så inför Gud och denna församling ge uttryck åt ert samtycke. Jag ska ställa lite börsen.
Och vi ställer oss upp alla för förbönerna för ett äkta par. Kära församling, dessa båda makar, Sebastian och Sofie, har här inför Herrens altare ingått sitt äktenskap. Låt oss be att Gud, vår fader, som har fört dem samman, också fullkomnar deras förening. Herre, du har skapat Sebastian och Sofie till din avbild. Hjälp dem att som äkta makar bli ett tecken på din kärleksgemenskap. Herre, hör vår bön. Herre, du har utgivit din son för dem. Lär dem att med honom alltid leva i kärlek till varandra. Herre, hör vår bön. Herre, du sänder din helige ande att fullkomna allt. Låt deras liv tillsammans bli dem en väg till fullkomlighet. Herre, hör vår bön. Herre, du är nära alla dem som söker dig. Ge dem kraft och styrka i livets prövningar. Herre, hör vår bön. För Sebastian och Sofie, som nu börjar sitt liv som gifta, att de alltid må leva i kyrkans gemenskap, att de ska få stöd av vänner och släktingar och att de blir välsignade med barn. Herre, hör vår bön. För alla äkta makar, att de kan fortsätta med att älska och förlåta varandra. Herre, hör vår bön. För våra döda, särskilt för brudparets avlidna vänner och släktingar, att de fullkomnas i den eviga härligheten. Herre, hör vår bön. Låt oss be om Guds moder Marias förbönse för Bastian och Sofie, att hon som bad Kristus sin son om hjälp för brudparet i Kana välsignar dessa makar och ber för hela den mänskliga familjen. Var hälsad Maria, full av nåd, Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är din livsfrukt Jesus. Heliga Maria, Guds moder, bed för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Helige Fader, du gör dessa båda makar, Sebastian och Sofie, till ett. Hjälp dem att tillsammans fullfölja vad de idag gemensamt har påbörjat genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen.
Nu ska brudparet få den högtidliga välsignelsen. Låt den leva i trogen kärlek till varandra.
Låt oss nu be så som vår Herre Jesus Kristus själv har lärt oss. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkommer ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Herren vare med er. Må Gud den evige Fadern bevara er i kärlek till varandra så att Kristi frid bor hos er och alltid fyller ert hem. Må ni bli välsignade med barn, må ni finna tröst hos era vänner, må ni leva i fred med alla. Må ni bli vittnen om Guds kärlek inför världen och må olyckliga och ensamma finna att ett hem står öppet för dem så att det en gång med glädje tar emot er evighetens hyddor. Välsigne er Gud allsmäktig, Fadern och Sonen och den helige Ande. Gå i Herrens frid. Men innan brudparet går och vittnena så ska de komma fram till mig här och skriva under.